Alla hjärtans dag blir superromantisk på Disney Channel med våra allra sötaste turturduvor. För jag är kär! Kärleken sprudlar från 10 över 2 i High School Musical. Så tjusande! Och romantiken fortsätter hela dagen. Ja! Ända fram till vår dejt med High School Musical 2 klockan 7. Alla hjärtans dag från 10 över 2 på Disney Channel.